Vad gör du, Sean? Måttar du fiskarna? Det är roligt. Släng i det, pappa, titta då. Och sen mamma äter. Oj, titta många fiskar. Oj, oj, oj. Ja, de är hungriga. Vad bra att Sean matar dem då. Så de får lite mat, eller hur? Sen de måste äta också. Han slängde i hela den där. Titta. Han slängde i hela. Herregud. Vill du äta också? Det var fint här, älskling. Ska du också äta muffins? Var det roligt, Sean? Mm. Titta, pappa. Hej, hej. Ska du säga hola? Hola. Titta, pappa. Hola. Hola. Mucho gracias. Mucho gracias. Bra. Säg hej då. Hej då.